utkörd, bortkörd och utan vänner, står utanför freden, kritpipan i ena handen, lutan i den andra, röd om kinden, ursinnig med själen liksom skjortan i trasor, peruken på näsan. Sätter ner klacken i gatstenen, höjer blicken mot skyn, tar sats. In igen! Det kostar på att hålla fred, Gud vet. Med den som tigger mig att jag ska sjunga och smickrar mig inför en allmänhet, men mördar mig i land och med sin tunga. Det kostar på att dricka av hans vin, med tvekan fattar jag det.